11, oppgift 11. Vi skal forenkle. Vi skal börja med A. Så har vi x är där med x dividerat med x är där med x är där med x är där med x. Är det 5 stycken? Jag tror jag såg 5. Nej, det är bara 4. Ja, bara 4. Jag vet inte om det var 4. Förlåt. Jag tror att jag har skrivit 5. 1, 2, 3, 4. Och då i täljaren så har vi 2 stycken x. I nämnaren har vi 4 stycken x. Det är x blir 1 så har vi 2 fjärdedelar som motsvarar en halv. Så svaret i A är en halv när den är förenklad. B. Har vi x upphöjt till 2 multiplicerat med x upphöjt till 2 dividerat med x upphöjt till 2 multiplicerat med i adderar med x upphöjt till 2. I täljaren har vi multiplikation. När vi multiplicerar samma bas och där har vi exponenterna. Då blir det x upphöjt till 4. Men där nere vi har 2 stycken, alltså 2 stycken x upphöjt till. I potenslagar, en av de potenslagarna, när vi dividerar samma bas, så har vi subtraherar istället exponenterna. Så har vi x upphöjt till 4 minus 2, dividerar med x. Så har vi x upphöjt till 2, dividerar med 2. I förenklad form. Från den här nu då.